Vad är det där? Yrkesintroduktionsanställning. Jag kan ju läsa, men är det ens ett ord? Ja, det är som en lärlingsanställning där arbetsgivaren får ekonomiskt stöd. IA-stöd brukar det kallas. Alltså stöd. Va? Ska arbetsgivarna få pengar? Vad ska det vara bra för? Alltså, många som utbildar sig till elektriker, de vill ju ha en lärlingsplats. Men det är inte alls många som får det. Bara en av tre faktiskt, eller tusen av 3000. Men då behövs det väl inte fler då? Det är faktiskt brist på elektriker. Och det behövs fler som kommer in i branschen. Jaha. Och då skulle YA-stödet hjälpa till med det då, menar du? Alltså stödet underlättar för företag att anställa lärlingar och ge möjlighet att bygga en stabilare verksamhet på lång sikt. Ja, nu fattar jag verkligen inte igen. Men, tänk så här. Det är ju viktigt att ta hand om lärlingen på rätt sätt. Det krävs resurser helt enkelt. Tänk att du är Zlatan. Du får ju inte guldbollen första året. Du måste träna först. Är Zlatan elektriker? Nej. Alltså, man kan utbilda sin personal från grunden. Men då kan man lära dem att göra tricks? Nej. Alltså, du måste följa installationsavtalet. Men det här verkar ju skitbra. Behöver inte alla lärlingar? Jo. Ja, men något borde göras. Ja. Kan inte staten göra något? På sätt och vis så är det ju det de redan gör genom yrkesintroduktionsanställning. Alltså företag som vill anställa lärlingar, de söker ju ett YA-stöd. Okej. Det är det allt handlar om. Innan företaget söker YA-stöd och anställer en lärling så måste företaget vara bundet av central kollektivavtal om YA-anställning. Va? Installationsavtalet alltså. Jaha. Lärlingen ska ha slutfört el- och energiprogrammet enligt branschens krav. Jaha. Lärlingen får inte ha fyllt 25 år. Lärlingen ska sakna relevant yrkeserfarenhet. Lärlingen får inte ha börjat sin anställning innan stödet beviljats. Lärling? Du menar yrkesintroduktionsanställd? Eller? Exakt. Ja, men jag lägger väl el då. Det blir 3 poäng. Kan vi inte spela något annat istället? Nej.